I programmet Mänskliga rättigheter så får studenterna lära sig grunderna för folkrätten, för etik och filosofi och olika kulturfrågor som är relaterade till mänskliga rättigheter. Man arbetar med kritisk analys och med samtal, seminarier i de här undervisningen som vi bedriver här. Det är väldigt mycket olika människor som hamnar på MR-programmet från olika bakgrunder. Och det blir en jättespeciell gemenskap som man inte har på så många andra ställen. Folk kommer med olika erfarenheter, olika engagemang och olika tankar. Jag jobbar med utbildning av människor i postkonfliktländer som är med att bygga upp sina samhällen på nytt. Mänskliga rättigheter ger både en bra grund för att förstå omvärlden, förstå internationella händelser, skeenden, processer. Men det ger också det ett konkret verktyg att analysera omvärlden med. Jag har valt att utbilda mig i mänskliga rättigheter därför att jag brinner för alla människors lika värde. Och det är något jag har gjort i hela mitt liv. Jag vill använda min utbildning för att hjälpa människor i andra delar av världen, främst kvinnor, och ge dem hopp om en bättre framtid.